Tidigt i vintras våras så var det ett antal stora hemska dödsolyckor på Medelhavet. Och det var ju flera länder som samlade resurser då, bland annat svenska regeringen som gav ett uppdrag till Kustbevakningen att vara delaktiga i Frontex-operationen Triton. Och Kustbevakningen fick det uppdraget och jag har varit ansvarig för den missionen och också varit delaktig i den. Vi fick väldigt kort startsträcka, så på 14 dagar avgick ett ombyggt fartyg med besättning och med en blandad besättning från polisen och Kustbevakningen för att kunna klara av säkerhetsläget. Väl nere där till 1 juni så var vi i 3 månader i insatsområdet. Och det är den första operationen jag tänkte ta lite grann om. Och sen är nästa operation heter Poseidon och den är ju mellan Grekland och Turkiet. Och där har vi ju en betydligt mindre båt med 2 besättningar. Den som visas i nerkant här. Och den pågår fortfarande. Men jag tänker koncentrera mig och ha siffrorna i 2015 för våran del då. Nu ska vi se hur det här går till. Vart är det man pekar bäst? Däråt någonstans, tror jag. Okej. Okay. Så, där är det fartyget som Sverige har bidragit med i Frontex-operationen på Poseidon. Vi har haft under de här 3 månaderna 22 sjöräddningar. Och under den tiden räddat 5295 människor. Och det är antingen ifrån fartyg eller ifrån vattnet. Så att det är reella räddningsinsatser. Så här ser fartygen ut i det området som vi har bedrivit räddningsinsatser då. Om vi tittar längst upp till vänster så är det en gammal uttjänt fiskebåt där man har, som ni ser, väldigt mycket människor uppe på däck och det sitter ungefär hälften under däck, under den vita randen. Och där sitter de i ett utrymme som är till för fisken och det sitter huvudmaskinen där. Och man blir nedtvingad där, jag har hört utsagor när jag varit ombord och pratat med migranterna. De blir nedtvingade där under vapenhot. De vet ju inte riktigt vilken resa de har köpt. Men det är billigare under däck än över däck. De blir nedtvingade och sen så spikar man igen luckorna. Och sen så lastar man på uppe med människor så det är helt fullt. Och det är en helt cynisk människohandel där. Och det var bland annat därför det blev så stora dödsolyckor tidigare då. Så det är den ena typen och den till överste höger är mer en typdraget från egyptisk trålare där man kan få väldigt många människor på en gång, 500-600 stycken som behöver undsättas och som mer eller mindre driver runt i området utanför Egypten upp mot Grekland. Ner till vänster är en segelbåt där vi har haft några sådana händelser där man nyttjar en vanlig fritidsbåt. Man försöker röra sig i den vanliga fritidsbåtstrafiken, man försöker alltså undkomma gränskontroll. Man vill ha tillbaka båten, man har smugglare, facilitators ombord. Ett ganska riskfyllt moment att gå ombord. I det här tillfället så var det 3 stycken ukrainare som vi upptäckte på internationellt vatten. Och den här båten hade fransk flagg. Men med ett antal frågor kunde vi konstatera att båten var inte fransk och det var inte dem. Så att den blev bedömd som statslös och vi gick ombord. Grep de här, det blev handgemäng. Och under däck hittade vi 77 migranter i den här lilla segelbåten. Som har suttit i 5 dygn. Varav 2 dygn utan vatten och det var en total misär. De har inte fått gått upp ens. Och sen har vi längst ner till höger gummibåtarna som ni säkert har sett. De är ungefär 12 meter långa. De tar ungefär 100 migranter per styck och är totalt sjöovärdiga. Vi har tittat på ett antal av de här och ingen av de här skulle vi nyttja ens till lek i Sverige. De är så jättedåligt byggda och motorerna sitter på akterspeglar som är bara dit faktiskt tejpade med silvertejp. Så är man så ute i Medelhavet och ingen av dem har ju erfarenhet från sjön. Om vi tittar längst ner till vänster så ser vi en bild på när vi hade 665 migranter ombord. Och då är det fullt på akterdäck och vi är inte så många ombord, vi är totalt 24 stycken. Det krävs ganska mycket närvaro och övervakning för att trygga säkerheten både för kvinnor och barn. Och mellan de olika etniciteterna, religiösa grupper och så vidare. Så det är ett ganska hårt jobb för de som har varit ombord. Och högst upp till höger så ser ni ett fall när man har en sån här båt som jag pekar på där man har över underrum som är fullastad. Och vi hade en tragisk händelse med den där vi hade 52 döda som är den bilden ner till höger i ett sånt underrum när motorn läcker alltså ut avgaser och syret tar slut och de får inte komma upp. Så 52 stycken av de ungefär 150 i underrummet var döda när vi kom.
Lite siffror då, och de flesta har jag väl nämnt. Men vi lyckades i alla fall gripa ungefär 30 stycken facilitators, smugglare, under den här operationen. Och vi har haft ett väldigt gott samarbete med polisen och deras nationella insatsstyrka som har möjliggjort den här operationen för våran del. Jag pekar alltid fel. Poseidon då, som är en helt annan operation, är ju mellan där vi är baserade på Lesbos i Mytilini över till turkiska sidan, och där är ju väldigt nära. Här rör det sig om bara någon timme eller två eller tre innan migranterna kommer från turkiskt territorium till grekiskt. Här ser man alltså Turkiet där borta och jag står på Lesbos och tar ett kort. Och det är faktiskt en migrantbåt i mitten där, om ni ser det. Så det är en helt annan operation, men här kommer det alltså upp till 70 sådana här gummibåtar per dygn till Lesbos. Och det gör att det blir ett hårt tryck på Frontex här, och de är likadant här i väldigt uruselt skick. Så att det handlar väldigt mycket om att få migranterna ombord på ett säkert sätt. Och de är ju också väldigt sjöovana. Flytvästarna som de har på sig är en del manipulerade med wellpapp. Det är inte någon flytmaterial i. Och det är, barnen har ofta sådana här upplåsbara som man kanske närmast kan nämna sig sådana som vi har till ärmringar hos en del. Fast de har gjort flytvästar av dem, och föräldrarna tror ju att de här är säkra och bra. Och de går inte att knäppa på ett riktigt sätt. Och det är väldigt mycket människor i vattnet mellan Grekland och Turkiet. Så här handlar det mycket om handkraft, att få upp dem och rädda dem rent fysiskt. Vi är tvungna att ha en liten båt i och med att det är så mycket jobb ifrån vattenytan uppåt. Vi trodde att vi skulle ta ombord 25 stycken max ombord på den här, men det har visat sig att den tar ju åtminstone drygt 60. Så att man får ju pröva sina gränser i sådana här fall. Så här ser det ut längs Lesbos stränder. Det är alltså fullt med sådana här flytvästar och gummimaterial. Så att lokalbefolkningen kroknar ju lite grann. Jag pratade med en del när jag var där nere, och de försöker städa, eller gjorde i början. Men nu är det ju svårt att komma ikapp, som de säger. Under den här insatsen så har vi i alla fall räddat fram till årsskiftet då, från 1 oktober 2845 personer. Och det är per definition direkt från vattenytan. Vi har gripit 12 personer och vi har då två besättningar med tre stycken i varje besättning nere. Ungefär så här fördelar sig för kustbevakningens del i Medelhavet under 2015 med antalet. De är inte exakta, men ungefär. Och tillsammans då så blir det att under 2015 så har vi räddat 8140 människor. Och man ser ett stort behov. Och de här människorna som du var inne på, Ulrika, man ser, när man pratar med dem och står på däck, och de gör ju inte det för att det är skoj. Det är en stor nöd och det är mycket vonder, och de är väl medvetna om att de riskerar sitt liv, men alternativet är sämre, som de säger.